God morgon internet. En sak idag ska handla om, om uppfinningsrika ungdomar som använder tekniska verktyg på oförutsedda sätt. Eller egentligen på fullständigt förutsägbara sätt. Så låt oss säga att det ska handla om moralpanikslagna föräldrar som inte har någon som helst koll på varken teknik eller mänskliga beteende eller sin egen historia och har glömt hur det var att vara ung så här, jag läste en historia, jag tror att det var på The Next Web, om eh, eh, det handlade helt enkelt om hur ungdomar använder Googles dokumentsviter, alltså Google Docs och Google Sheets, och, alltså deras varianter på Microsoft Word och, och, och Excel. Hur ungdomar använder det för att chatta med varandra och utbyta inom citationstecken hemliga meddelanden, eller lappar som vi kallade det för, att man skickade lappar i klassrummet. För det finns ju ett antal möjligheter i de här programmen. Dels så kan man naturligtvis skriva i själva dokumentet och så, och så använder var och en lite olika färger på sina texter och sådär. Så blir det en, en, som, som en liten chatthistorik istället för en uppsats om Gustav Vasas liv och levande. Eller möjligtvis som komplement till. I de allra flesta av de här dokumenten, så, eller de här eh, verktygen, så går det att öppna en liten, ett litet chattfönster också. Så man kan sitta och chatta med varandra vid sidan. Eller man kan använda kommentarsfunktionen för att kicka igång en, en kommentarstråd. Och i samma ögonblick som läraren kommer förbi så klickar man bara på resolve och så är den kommentarstråden borta. Så alltså det finns självklart massor med mer eller mindre geniala sätt att, att använda de här, eh, de här arbetsredskapen, de här verktygen även för social interaktion. Och det vore ju jäkligt konstigt om inte kidsen hittade det. Och När jag då läste den här artikeln så, så började jag gräva lite grann i, liksom men är det här verkligen en grej? och hittade sådana här rabbit holes. Det var verkligen som att kliva ner i ett rabbit hole av, av mörker. Hittade sajter där, där, och, och texter där föräldrar då ska tipsa varandra om olika sätt som deras ungdomar missbrukar de här verktygen. En, ett, en sak som de var extremt upprörda över, det var att de, jag har spärrat YouTube i, i vårt hemmanätverk. Och sen visade det sig då att om man jobbar med Google Presentation, alltså deras PowerPoint-variant, så kan man i Google Presentation en infoga en, en YouTube-video och då kommer man förbi den här spärren som föräldrarna har satt upp i nätverket och så här, Och jag bara Men på allvar? Trodde ni inte att det här skulle hända? Det är ungefär som alla de här låsprogrammen och sånt som föräldrarna ska installera, eller filterna i skolan. Vi kan inte lösa, inom situationstecken, problemet med den sortens teknik för hur smarta vi gamla människor än försöker vara, så kommer kidsen alltid att hitta vägar runt det. Mer eller mindre oskyldigt, eh, mer eller mindre bra, eh, mer eller mindre självklart, så kommer de att göra det. Och vi måste fatta det, vi måste förstå att, att vi, kan inte, vi kan inte arbeta med tekniska begränsningar. Jag menar hela den här filterdebatten i skolan Förutom att, att hela fundamentet är trasigt, att vi ska sitta och bestämma över vad kidsen ska komma åt. Förutom att gränsdragningarna mellan vad som är bra och vad som är dåligt är helt omöjliga. Inte minst i ett mångkulturellt samhälle. Förutom att det liksom går på tvären emot allting vad vi vill säga om, om informationsfrihet och, och möjligheter till källkritik. Förutom att allt det där, liksom, så är det ju bara bisarrt att tro att det kommer att fungera, att det kommer att lösa någonting. Men jag menar, sätt filtret på, på skolans nätverk och kidsen använder mobildata istället. Försök stoppa in det i prylen och de använder en annan pryl. Alltså, kids will be kids, människor will be människor. Vi kommer att hitta vägar att, att lösa våra problem. Vi kommer att hitta vägar att, att kommunicera med varandra. Och det är väl bara att försöka hantera det på ett vettigt sätt. Och det är som vi alltid säger, det enda det enda filtret, den enda motståndskraften du kan bygga upp och hjälpa dina barn att bygga upp, det är det som sitter här. Va? Gör dem till smarta, tänkande individer. Få dem att, och ja men vi kan stanna. Gör dem till smarta, tänkande, kännande, medmänskliga, goa individer. Och kanske passa på att utbilda dig själv lite grann i samma veva. Ja, det här var en sak idag med mig och Joakim Jardenberg. Det är fredag idag tror jag, så att nu kommer det ingen ny form på måndag. Men då ses vi!